I stolt betalt samarbete med HelloFresh så ska jag idag berätta om just dem och varför jag älskar HelloFresh så himla mycket och varför jag vill tipsa er om detta. Så att fortsätt nu lyssna. HelloFresh är en matbox som du får hem och varje vecka så kommer det nya recept på deras hemsida och det är 18 nya recept. Och det du gör då är att du väljer ut just den maten du känner att det här vill jag testa eller det här känner jag att det här är gott. Och de här tre recepten har jag valt ut helt enkelt. Det är crispy barbecue kyckling, stekt ryggbiff och krämig svampsås och sen så har vi ugnsbakad lax. Alltså så jäkla jäkla gott. Så att varje vecka så kommer det 18 nya maträtter som man kan välja på. Och det finns mer barnvänligt, det finns vegetariskt och det finns massa annat. Vad man nu än önskar sig helt enkelt. Med min rabattkod HelloNathalieD så får ni 30% rabatt på de första två boxarna. Och på den tredje och fjärde boxen så får ni 20% rabatt. Det är upp till 965 kronor i rabatt på de fyra första boxarna, vilket är sjukt jäkla bra. Jag kommer att länka deras hemsida ner i beskrivningen så att ni kan gå in där och kolla på HelloFresh hemsida. Och alltså tro mig, ni kommer inte ångra er av att testa HelloFresh. Det har hjälpt mig extremt mycket. Att det är så himla smidigt, att man får mer tid till annat. Och till dig som kanske inte tycker så där jätteroligt om att laga mat. Eller till dig som kanske vill ha nya recept på saker och ting, som har slut på idéer. Ja, så vidare och så vidare. Ni förstår vad jag menar. Det är sjukt smidigt och sjukt jäkla roligt. Och någonting också som är sjukt jäkla smidigt är ju då att ni ser de här prickarna. De är i olika färger. Och man får en prick här och sen så är det samma prick på påsen. Så en svart prick här på pappret och en svart prick på påsen. Då är det liksom den här man ska använda sig av. I den här påsen helt enkelt. Sen på baksidan så står det precis exakt hur man ska göra. Det är så himla smidigt. Det är utmätt för just bara att du ska få det till just den här rätten. Så du får ingenting över. Utan de har mätt ut just på grund av att du inte ska slänga mat och så vidare helt enkelt. Vilket är sjukt jäkla bra. För att det kan jag också känna ibland att så här, jag slänger mycket mat. För att så här, jag vet inte riktigt vilken mängd man ska ha och hur mycket man äter och så vidare. Och det kan man även ställa in om man är 2 personer, 4 personer, 6 personer. Så att ja, det är helt upp till var och en. Så att idag så är det faktiskt så här att vi ska laga den här ryggbiff och krämig svampsås. Alltså det här ska bli så himla gott och jag har nu redan tinat upp köttet här för att vi ska vara redo för att laga det här. För att alltså jag är så exalterad på det här. Så att ni ska få hänga med på när jag lagar det här. Och som sagt, det här är sjukt jäkla smidigt, så lätt. Och som sagt, även att det kommer nya recept och middagar liksom så varje vecka helt enkelt. Och 18 nya, det är väldigt väldigt många att välja på. Sjukt smidigt, nu så ska vi sätta igång och laga den här underbara maten. Så det man ser här nu är ju att den här är en beige prick. Då tar man fram den beige pricken för då är liksom all mat som man ska göra här i påsen, vilket är sjukt smidigt. Och sen så går man då till baksidan och kollar precis hur man ska göra. Och det är superenkelt och det står superenkelt också. I was yours for the taking. Guess I needed a home. But if I'm not mistaken, you were good on your own. Oh. And I know I was drunk enough. Didn't know it would mess me up, yeah. Now I'm truly awakened. So you wanna talk again? Tjejen som inte vill få honom att laga mat klagar på lite lök. Här har vi det färdiga resultatet. Alltså ser ni hur gott det här ser ut? Oh, så nu ska jag och mamma sitta av nu till det här. Och så kommer vi med en recension. Ja, man håller på att äta nu och det är så extremt jäkla gott. Och någonting som jag verkligen gillar som jag inte trodde att jag skulle tycka om var den här svampsåsen. Den var extremt god. Så att verkligen använd rabattkoden
Det här är ett stort tips och så himla enkelt och så roligt till dig som kanske inte tycker om att laga mat eller till dig som vill ha nya recept. Så är det här skitroligt. Och någonting också som min mamma sa är att så här, man kan ju spara de här lapparna. Just för att så här, man kan ju ha olika saker till olika grejer, typ som vi sa den här svampsåsen, man kan ju ha det till olika kött, alltså så här, man kommer ju på nya saker hela tiden. Så att det är svinroligt. Så att verkligen, glöm inte att använda rabattkoden. Och tack så jättemycket HelloFresh för detta samarbete. Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Det var inte igår. Nu vloggar jag i bilen bara för att jag har precis varit och solat utomhus. Nej, ska jag bara. Det är för fan minusgrader typ. Idag så är det så här att idag ska jag vlogga. För idag händer lite grejer. Och jag ska åka upp till Stockholm 2:30. Gå mitt tåg. Jag ska ha med mig ballerina. Min hund. Och Dinjo ska vara med mamma. Och Dinjo följer med ner till Skåne. Eftersom nu mamma och pappa bor ner i Skåne igen. Och jag bor kvar i Göteborg då. Men mamma är här uppe och hälsar på och jobbar. Och hon kommer upp på tisdag igen. Så att jag ska få träffa Dinjo igen. Men jag är i Stockholm till måndag och idag är det torsdag. Så att grejen är så här, Kalle vet ingenting. För er som inte vet vem det är så är det min pojkvän, Kalle. Ja, han vet absolut ingenting av att jag ska komma idag. Han tror att jag ska komma på fredag. Men grejen är att jag idag ska överraska honom. Jag ska alltså åka upp till Stockholm. Jag har köpt massa ballonger. Jag har köpt så här rosemblad. Jag ska köpa rosor. Alltså jag har aldrig känt mig så här romantiskt i hela mitt liv. Alltså, ja. I alla fall, det ska jag göra. Så att det är det som händer. Så idag så ska vi ut i Stockholm, överraska Kalle. Och sen ska jag vara där till måndag. Så att ni ska helt enkelt bara få lov att hänga med på för att jag tänkte att det kunde vara lite roligt. Och jag vet att många av er är intresserade av att se mig och Kalle. Ni tycker det är jätteintressant och det förstår jag. Men nu är jag på väg hem. Jag ska bara duscha av Dinjo för att han ska följa med mamma till jobbet. Så han kan se lite fräsch ut. Han duschade för så länge sedan, men ja, ni vet. Och sen är det väl bara till att bege sig mot tåget. Så att jag tänker att vi hörs typ när jag kanske är på centralen eller någonting. Sing! Oh my god, minns någon? Mina andra videos. Sing! Hej alla fina. Jag har faktiskt inte uppdaterat någonting från jag åkte tåg. Men jag har nu blåst upp ballonger i hela Kalles lägenhet. Det här. Och det är liksom där borta också. Så att nu, och ballerina är här, jätteduktig. Så nu så ska jag bara typ städa undan lite saker. Och sen så ska Kalle komma. Klockan är nu 17:44. Och han är hemma typ 6:30. Så att det blir svinbra. Det här blir så spännande. Jag får lite sämta hela munnen. Jag fick även hjälp av hans mamma. Blåsa upp ballongerna. För att annars hade jag inte varit färdig nu. Så att ja, nu ska jag väl bara fixa klart det sista. Åh, gud vad bra att han har handkräm här. Mina händer är ju så torra efter den jäkla ballongen och knyta den. Alltså det ska bli så spännande. Alltså jag tänkte fixa mig lite också kanske. Men det betyder så här, hej. Är din flickvän här? Hallå? What the fuck? Vad fan händer nu? Hej ballerina! Hej! What? Vad är det för ballonger? Jag bara såg ballonger där och jag bara... Hej!
god morgon allihopa och välkomna till baka till min YouTube-kanal. Och nu undrar ni varför jag säger så kanske. Men grejen är så här att jag vloggade i Stockholm. Ni har ju sett kanske ett litet klipp kring att jag var i Stockholm och överraskade Kalle på han, alltså så här för att jag skulle komma in dag tidigare till Stockholm bara. Men grejen är att vi gjorde inte så himla mycket när jag var i Stockholm. Så det blev väldigt mycket så här hoppande typ. Alltså här. Jag berättar mig så här, ja, nu gör vi det här, nu gör vi det här och nu gör vi det här. Och jag tyckte inte det blev så himla roligt. Så idag så att ni har ju redan sett när jag överraskar Kalle så sett. Men jag börjar nu vlogga på riktigt här hemma och idag är det, vad är det för dag idag? Det är tisdag. Ja, idag är det tisdag och jag kom hem igår. Men idag så ska jag göra en himla massa så att ni ska få hänga med på det. Klockan är 8 på morgonen. Så att ja, vi börjar med att gå ut med hundarna. Och efter det så ska vi hämta en skåpbil som jag ska lasta in en jävla massa i idag. Så att ni ska bara få hänga med när jag typ rensar hela mitt hem. För att det behövs. Jag kan säga att på morgonen, Sara, alltså när det är tidigt, nu får vi tänka så här, när jag var i Stockholm så gick jag upp ganska sent bara för att Sara, jag tog lite sov morgon när jag väl var i Stockholm typ. Alltså någonting som var skitjobbigt var då att gå upp. Men vad gör du? Men någonting som var skitjobbigt då i alla fall är ju alltid att gå ut med hundarna, alltså på morgonen. Alltså det är det värsta jag vet. Alltså sen när man ska gå upp och gå ut och det är svinkallt. På sommaren så är det en helt annan sak för att det är varmt ute. Men nu, alltså man dör och gör kyla. Det ska bli så himla skönt att rensa massa saker idag. För att jag har hela mitt förråd med saker. Det är så här, det är gamla grill, eller det är en gammal grill. Det är massa kläder och sånt som jag ska skänka bort för att det inte är värt att sälja dem. För att det är så här, jag kan lika bara skänka dem till folk som verkligen behöver dem. Alltså ni ska inte heller tro att alla kläder som jag alltså så här, vet du det, lägger ut. Jag säljer liten del av det som jag typ mycket skänker. Alltså jag skänker mer kläder än vad jag säljer. Just på grund av att jag tycker det är så himla fint att man skänker det till välbehövande som behöver det. Och det gör mig väldigt glad att göra så. Nu står där. Nu är mamma inne och hämtar nycklarna till den bilen jag ska använda. Jag vill faktiskt inte köra den det första jag gör. För att jag är lite rädd. För att jag tycker att den är lite stor. Ni kommer att se den sen. Ja, men så är jag bara in och hämta den. Och jag orkar inte följa mig in för att det är så fruktansvärt kallt. Ja, så att idag ska jag köra en skåpbil. Nej, skåpbil är det inte. Men det är en liten lastbil. Nej, jag har en skåpbil. Vi kommer se den. Jag sitter nu i bilen. Jag tycker att det här är så jävla läskigt. Alltså, jag har ju bara kört mina bilar och mina bilar har varit likadana allihopa. Jag vet inte hur fan sätter jag... Ja, nu vet jag inte hur mycket ni har mig. Men ja. Så den här bilen ska jag använda idag. Nu ser man inte sådär skitmycket. Men vi har lastat in ett... lite sånt här, eller på min balkong har det varit en massa jävla skit. Så att, ja. Det låste vi in i bilen och bara, nu ska jag bara testa köra bilen. Jag är lite rädd. God. Det går ju bra det. Ja, sen kör man försiktigt när man har bilen lastad. För ja, annars bara, wii, wii. Ja. Man har ju alla saker. Så alltså nu är här ju massa jävla grejer här. Här har en jacka liksom. Man bara va? Också en jacka. Det här kan vi skänka då.
Alltså den här är dock lite fin. Ska man ha kvar den kanske? Jag vill faktiskt ha kvar den. Fast jag har inte behövt den sedan ett år tillbaka. Nej, den ska vi inte ha. Man måste ju gå igenom allt. Släng den här pallen. Fick jag när jag var liten av min mormor. Morfar, så den ska absolut inte släng. Alltså jag dör om att jag blir hotta här nere. Nu håller jag på och väntar på min HelloFresh mat, vilket är ett betalt samarbete med dem i den här videon. Men det har ju redan ni sett. För att tillägga så tycker jag att det här är så extremt jäkla bra. Eftersom att jag är ganska dålig just på grund av det här med att så här, ta mig tiden till att äta typ. Och speciellt när jag bor själv nu. Alltså, ja, men man tar bara något litet för att man orkar inte laga. Och då är HelloFresh så jäkla bra, för att då har du precis det du behöver. Och det jag älskar också med HelloFresh är att säga, jag köper inte massa onödiga mat som jag sen inte äter. Vilket är sjukt onödigt att köpa massa mat som man sen bara slänger liksom. Jätteonödigt. Så därför tycker jag HelloFresh är extremt bra. Även att man kan välja själv leveransdagar, som är extremt jäkla bra. Ska jag bara vänta på den. Och sen så ska jag åka till tippen. Mamma är nu upphämtad och vi ska nu rulla bilen. Och vi ska nu slänga skräp. Så att ja, alltså jag vet inte riktigt vad jag ska sätta upp kameran här. Men jag har väl sett folk slänga skräp innan på en tipp. Så att jag antar att det inte är något nytt. Vi har slängt skräpet nu. Vi har en runda till vi ska hit. För att vi ska slänga en kaninbur också. Jag vet inte om vi ska vi göra det nu. Jävlar vad vi kör. Ja, så att nu ska vi bara hämta en kaninbur tillbaka till tippen. Jag har nu varit hos i mammas pappas gamla hus med mamma då, här i Lindome. Vi körde då och slängde den där kaninburen och det också. Så det är nu fixat. Nu så ska jag hem för att jag ska gå ut med hundarna och sånt. Och sen vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Jag måste näpa en halvtimme typ eller någonting. Och sen ska jag försöka ta tag i min garderob. För att det behövs göras, så att säga. För att det, alltså jag kommer inte in och jag kommer inte ut heller. Liksom, jag kan knappt stänga dörren. Nu var det ett tag sedan jag vloggade. Jag har faktiskt bara legat här i min soffa. Klockan är nu 17.08. Alltså grejen är, ser ni här? Ja, det är bara till att börja. Alltså, jag måste bara bädda här i sängen så att jag kan lägga sakerna. Alltså fuck, varför gör man så mot sig själv? Alltså varför är man så elak mot sig själv och bara stökar ner garderoben? Så att man inte hittar kläder och allting är så oinspirerande när man ska sätta på sig kläder sen på morgonen, för att man bara slänger in det. Alltså det är så jävla dumt alltså. Nej, men... Alltså, jag kommer inte in! Man bara ser. Alltså jag vet inte ens var jag ska börja. Jävla möbler. Jag har nu rensat ut allting ur garderoben. Så det är helt tomt. Så att allting är nu här istället. Så att nu håller jag typ bara på att fixa här bland typ så här... väskorna så att det ser lite snyggare ut. Och jag försöker lösa det så gott jag kan. Så att det är väl typ det jag håller på att fixa nu bara. Ta ner så här gamla saker som jag inte ska ha mer. Och så att nu ska jag bara fixa det här och mamma kommer nu också. Jag filmade faktiskt inte så himla mycket nu när jag rensade garderoben. Just på grund av att jag hade sånt jävla flow. Så jag kände bara att nej, jag vill bara bli färdig nu med hela rummet. Så att nu tänkte jag visa er färdig resultatet. Ni såg ju det ser ut här innan. Här helt borta. Där är mammas grejer bara så de får liksom stå där. Så ska vi se. Så här kommer man då in i min garderoben.
garderob. Och sen så ser det ut så här. Så och så. Och lite väskor och så där. Sen så här bak är också kläder. Och här är saker som ska säljas och så. Jag är supernöjd med mitt jobb. Jag fick hjälpa mamma att hänga upp alla kläder och sånt. Nu kändes superbra, jätteskönt. Så att nu är vi äntligen färdiga. Och mamma har varit superduktig och rensat hela huset och städat huset och så. I Lindumme som de har sålt. Alltså jag har så skit i spegel. Alltså grejen är att nu ser det ut så här ute. Det är inte så himla mycket saker. Alltså bara, allt det här ska bara slängas. Och sen så ska även det här ner i förrådet. Men ja. Jag tänkte ta bild på min sänggavel så att jag kan sälja den. Så det tänkte jag faktiskt göra nu så att jag blir av med den så snabbt som möjligt.